tyvärr. Adela, har du några damer? Nej, finns ju själv. Är det någon dricker nu? Ja, det är det. Okej, nu. Adela, har du några trior? Finns ju själv. Vad är Cornelia? Hon var trött så hon skulle gå tillbaks. Men hon skulle ringa mig om det var något. Det är din tur. Ja, okej. Okay. Adela. 7 år. Ja, men det är så jättefint. Ja, det är ju... Va? Ja, precis. Vi var på en Lagunitas. Det var det? Ja. Vad kul, det var det. Jag går och kollar till Cornelia. Okej. Okay. Vill du ska följa med? Nej, det är lugnt. Vi ses sen. Hörni. Hallå? Men gud vad du skrämde sig. Oj, sorry. Jag vill inte väcka dig om du sov. Ja, nej, det är lugnt. Stör jag? Eller kan jag stanna? Nej, du kan stanna. Titta på. Jaha, nej, jag sätter på någonting bara. Ja, det är den. Mm, har du sett? Nej, den har inte jag sett. Nej, den är ganska bra. Nu är det lite spoiler här då, men... Ja, precis. Oh. Ja, men den är bra. Den är väldigt bra. Mm. Är Karl med? Nej, han gick hem. För typ en timme sedan. Alltså Cornelia berättade om... Eller jag menar, Emanuel berättade om dig och Cornelia och Karl. Så här, att ni typ... Eller liksom... Att jag... Hur du hanterade det så bra, förlåt om jag tränger mig på, men... Jag känner typ ingen som hade kunnat hantera det så bra. Alltså det är sjukt imponerande och jag... Jag blev rädd för tredje julet, helt ärligt. Ja, eller hur, Sam? Och då kom gräntet i en soptunna. Just det. Jag tänkte gå med mig. Okej, förlåt. Thank you.
Lå? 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 Lå?